Hei, hei. Hvorfor ser du jette... Vad heter det? Torka farmen här. Det är bättre. Ja. Det har gått till leklandet. Ja. Jätteroligt. För det är Halloween idag. Oh. Det är annorlunda. Ja. Med godis och med målning. På ansikte och glass som en kompis. Ja. G-L-A-S-S. Wow. Så spännande. Eller? Ja. Mm-hmm. Isak, säger du någonting. Vad tycker du? Kom igen! Hej! Hej, tjena! Jag kom hem också nyss. Ja. Ja, det är nice. Isak, säg någonting igen. Kom igen, kom igen. Isak? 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 Han sparar lite. Det är okej. Men idag har jag fått en sår. För att ni firade också Halloween i skolan. Ja. Vi kollade på film. Vi fick ta med 20 kronor godis. Och vi fick lite pyssel. Och vi hade idrott och då spökboll. Det är så vi har alltid. Vad sa du? Är du klar? Vill inte ha mer, Isa? Vill inte ha mer? Här. Vad sa du? Okej. Okay. Ska vi ta varsin? Först och vänta på mig. Okej. Okay. Kom, sätt dig här. Nej, så förstör inte. Och vi är framme. Halloween, jag är så taggad. Ah, jag filmar mig.
Det behöver jag inte säga. Och jag vill gå till Halloween leklandet. Ja. För att min vän skulle gå där och hon sa det lite annorlunda. Vad sa du ens? Det var annorlunda. Annorlunda? Ja. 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 Bra, Jessica. Du ska ha kul med dina kompisar. Om de är där. Okej. Okay. Annars kan vi leka tillsammans. Yes. Jag är så! En ny byggnad som de är snart klar med. Ja, det är jag.